Här kommer en sån här liten, vad ska man säga, reklam för ett annat företag. Jag får ju ofta förfrågningar från mina kunder var man kan hitta tillbehör. Det vill säga olika typer av förvaringssystem, pärmar, myntblad, myntfickor, rengöringsmedel, värderingsböcker. Och så vidare och så vidare då. Och då finns det ett företag i Helsingborg som heter Safe heter de. Och de har ett fullständigt sortiment. De har en väldigt fin professionell produktkatalog. Och jag ska bläddra lite snabbt igenom den här. Och de har också en hemsida naturligtvis. På det här sättet ser det ut. Och de har både för mynt och frimärken. Det här är säkert många av er som känner till sedan tidigare, men för er som inte känner till det här då, så är det här ett företag som har ett fullständigt sortiment, högkvalitetsprodukter, och de har alla typer av förvaringssystem för mynt och frimärken och sedlar då, va? Och det tycker jag är bra att tipsa, så att ni kan vända er direkt till Safe Album nere i Helsingborg. Här har ni namn och adress, telefonnummer och deras hemsidesadress. Kontakta dem om ni behöver hjälp med tillbehör för mynt och sedlar. Jag skickar alltid mina kunder till Safe. Ett professionellt, bra företag, god service. Och egentligen så finns det inga mynthandlare idag som säljer tillbehör i någon omfattning. Dels för att det finns otroligt bra alternativ som bara ägnas åt det här. Och dels då för att ja, det tar ju en del utrymme, och om man då ska hålla, det är ett ganska stort sortiment som de håller, det tar mycket plats, så man behöver ju i stort sett ett lager där man kan husera allt det här då. Men återigen, för er som söker tillbehör, vänder till Safe i Helsingborg, och telefonnummer och det har ni här i, det fick ni tidigare i videon då. Och ja, det var bara det. Återigen, är det någonting som ni som lyssnare vill att jag ska belysa, lyfta fram, berätta om, rekommendera gör jag bara själv om det är någonting jag har erfarenhet utav och positiv erfarenhet så, va? Vilket jag har utav Safe. Jag har köpt en del myntskåp och tillbehör från dem, och jag är väldigt nöjd med det de har skickat till mig. Det är snabba leveranser, det är välpackat och väldigt välpackat, och det är hela vägen en väldigt professionell hantering på deras service då, va? Återigen, vill ni att det här ska nå ut i samlarled, gilla, dela och prenumerera då. Okej, tack ska ni ha.